Jag heter Farida Alabani och är en av två partiledare för Feministiskt initiativ. Jag vill uppmana dig att rösta på EU-valet för att det är ett extremt viktigt val. EU är inte bara en plats i Bryssel som tar beslut över andra människor som inte är oss här i Sverige. Utan EU har enorm påverkan både på Sverige och vi som bor här och i Stockholm eller vart man än bor. Men också i länder utanför EU. Därför är det väldigt viktigt för oss att vi gör vår röst hörd och att vi ser till att frågor som allt ifrån handelsfrågor eller om det handlar om vilka som får komma till Sverige, att EU ser till att driva en bra politik vad gäller de frågorna. För jag vill till exempel se till att ingen, absolut ingen, behöver dö i Medelhavet, och det är någonting som EU kan se till att förbättra. EU kan se till att vi har båtar som räddar liv på Medelhavet. Istället för att stänga gränser i EU så kan vi faktiskt öppna dem och välkomna människor hit på ett lagligt och på ett bra sätt. Det är en av många saker som EU kan göra. Vi kan också se till att vi bygger fler bostäder. EU kan jobba med frågor som jämställdhet, antirasism. Vi har en parlamentariker nu i EU som heter Soraya Post. Och hon har jobbat väldigt mycket med romers rättigheter. Hon har instiftat romernas vecka i EU och har gjort väldigt mycket för att uppmärksamma deras situation i EU men också i världen om. Det är en av många saker som EU kan göra och som vi har hållit på med. EU håller också på med frågor som klimat. Vi har, många vet nu att vi har många utmaningar framför oss vad gäller klimatet. Och där så kan vi inte göra det ensamma. Det är någonting vi måste göra kollektivt mellan länder. Och där har EU ett stort ansvar där vi kan höja våra ambitioner. Och där vi i FI säger att vi inte bara kan vänta till 2050 för att minska våra utsläpp, utan vi måste kunna göra det nu. Och då, där behövs också din röst för att se till att vi har så höga och bra ambitioner som möjligt. Det är bara några av de områdena som EU är med och påverkar. De påverkar vårt liv här och nu, våran vardag hela tiden. Så att på samma sätt som riksdagsvalet, kommunvalet och landstingsvalet är viktigt, så är EU också extremt viktigt. Så jag hoppas att du gör din röst hörd i maj och röstar. För du behövs.